I 3 månader bodde och pluggade vi på ön Praslin i Seychellerna. En tropisk ö med härlig regnskog och ett fantastiskt liv under vattnet. Men varför stannade inte vi kvar här som det var tänkt från början? Praslin är Seychellernas näst största ö. Den är 1 mil lång och ett par kilometer bred. Det tar cirka 45 minuter att köra runt med bil. Seychellernas stora stolthet är den gigantiska kokosnöten Coco de Mer. Man fick inte plocka nötterna fritt för det var fridlysta, men på vissa utvalda ställen kunde man köpa dem. Men en nöt kunde kosta flera 1000 kronor. Det här är kanelbark som kanelen kommer ifrån, va? Ja, man kan äta den. Det smakar mycket kanel. Vad coolt. Jag chillar. Nu har vi varit på Praslins högsta punkt. Och vi är på väg ner i djungeln här. Fotosession här. Vi är på väg att sätta upp hur vi ska göra. Så, nu är alla på plats. Ja. Pappa är på. Här. Vi tyckte Praslin både på land och i vattnet var väldigt rent fritt från skräp. Det tror vi beror på att de arbetar aktivt med att lära alla hur man tog hand om sin natur. Till exempel är vi här ute tillsammans med skolan och rensar en strand från glas och annat skräp som flutit i land. Bara 10 minuter med båt från Praslin ligger ön Curaçao. Där finns det en forskningsstation som bland annat forskar på sköldpaddor och marina djurlivet. På ön finns det cirka 300 aldabra-sköldpaddor som är en av världens största landsköldpaddor och som endast lever i Seychellerna. De lever fritt på hela ön. En del av dessa finns runt forskningsstationen och där kan man komma dem väldigt nära. Förra året tog Moa och Frida dykcert när vi var i Indonesien. Nu är det väldigt kul för att vi kan dyka tillsammans allihopa. Det är faktiskt inte så mycket koraller utanför Praslin, utan botten består av stora granitblock som bildar raviner och grottor där fiskarna kan gömma sig. På ett av dyken såg vi muräner under varenda sten och på ett annat kom det fram sköldpaddor och hälsade på oss.
Det går mot Frida. Shit vad nära den är. Kände du det, Frida? Nej. Alltså Moa. Det blev riktigt karnevalstämning på hela ön när Presley slog Mahé i fotboll. Matfestival på stranden. Här kan man prova på massa lokal mat från de olika hotellen i närheten. Solen, vattnet och stränderna var magiska här på ön. Och vi försökte verkligen att varje dag gå ner och bada efter skolan. När vi först planerade den här resan hade vi tänkt att bara vara på Seychellerna och att Moa och Frida skulle gå i någon av de internationella skolorna som finns där i 1 år. Vi hade läst på och även kontaktat myndigheterna i förväg för att försöka ta reda på hur visumreglerna fungerade och vi kom fram till att vi skulle kunna stanna knappt 1 år utan några som helst problem. Men när vi hade varit här i 3 veckor och pratat med myndigheterna på plats visade det sig att det vi fått veta inte alls stämde. Helt plötsligt behövde vi ha en helt annan typ av visum, vilket innebar att vi skulle fixa en massa intyg hit och dit. Det visade sig också att det skulle kosta mycket, mycket mera pengar. Vi hade varken lust eller råd att hålla på med det här och om de inte ville ha oss här så kunde de slippa, kände vi då. Men vad skulle vi göra nu istället? Nu fick vi sätta oss ner och tänka om och vända och vrida på de alternativ vi hade. Det var väldigt svårt för att vi hade ändå planerat och förberett den här resan så länge. Men till slut bestämde vi oss för att vi lämnade Seychellerna när våra 3 månaders visum skulle gå ut och börja med att åka till Nya Zeeland istället. Att vi var på Seychellerna i 3 månader är ingenting vi ångrade. Moa och Frida han går i den internationella skolan i 2 månader och lär sig massor med engelska och träffar nya kompisar. Vi hann utforska ön Presley både på och under vattnet och vi träffade jättemånga roliga och intressanta människor. Hur vår resa fortsatte på Nya Zeeland kan ni se i våra andra videos.